Tjena! Jag ska påbörja en serie med filmer som handlar lite om hur mycket man kan pressa billiga grejer och relativt lätta grejer för normalt gäddfiske. Just på grund av att det är så många som pratar om att man måste ha en 300-rulle och man måste ha ett gjutjärnsspö och man måste... Det måste vara dyrt och det måste vara fint och fancy och allt det där. Jag håller inte med. Jag tycker att det är helt okej att köra med billiga grejer och jag tycker att billiga grejer håller. Det är inte hållbarheten man betalar för utan ofta märke och exklusiva detaljer som inte påverkar fisket och sådana saker. Och med det sagt så innebär det inte att jag inte har dyra grejer, för det har jag. Ofta som man har kommit över begagnat eller som man har bytt till sig eller som man köpt vid något extra pris. Men ja, det går bra med billigt med. Det är inte det det handlar om. Det viktiga är att ha roligt och faktiskt fiska. Så att serien handlar om billiga spön, billiga rulla. Man ligger där i, tittar på det snart. Och då kommer jag köra med två spön främst. Vi kan ta upp dem. Det ena är ett damm. FZ Yagi tror jag det heter. Kostar en sådär 599 normalt. Köpte det på Black Friday för 350 spänn. Inklusive frakt. Det är ett gäddfiskespö som är 220 långt och det är 40-120 gram. Så det är väl relativt normalt gäddfiske i den lite tyngre men inte jättetunga kalibern. Så vi pratar om spöet med. Det är fint. För 350 spänn så är det nog svårt att slå. Jävla klipp. Jag har ett par damm FZ-spön sen innan och en kompis har några med. Och det är bra grejer. De är trevliga att fiska med och de är prisvärda. Jag visar det. Ett split grip med ja, Eva. Och ringarna ser helt okej ut. Alltså det är ingenting som säger att det här spöet inte skulle kunna kosta 2000 spänn. Av att titta på det. Det ser väldigt fint och välgjort ut. Lite tyngre än till exempel Prorex AGS. Men det är ju de flesta spöna. Balansen är lite framåtung. Av normala skäl. För att här är kort. Så att detta spöet är ju som perfekt för kajakfiske till exempel. Där man inte vill ha en halv meter bakom. Jag personligen uppskattar när det är ungefär den här längden. Och det är ju också då får man ju faktiskt mer spö att fiska med. Detta spöet känns riktigt bra. Och där är någon liten getabock där med. Om man gillar sånt. Den sitter lite snett i rullfästet och den sitter och kommer nog lossna ganska snabbt. Men samtidigt så är det ju ingenting som spelar någon roll. Detta spöt lägger vi där. Vi gör så. Det spöet ska sitta ihop med en Daiwa Laguna, en storlek 100 till gäddfiske. Är han dum i huvudet? Ja, jo, det är han kanske. Men det återstår ju att se. Den här serien med filmer kommer jag fortsätta med tills någon... Jag kommer fortsätta med det här tills dess att någonting går sönder. Och sen kommer jag fortsätta med det andra. Så att jag kommer ju använda de här grejerna.
Och detta kommer ju vara mina primära gäddfiskegrejer hela säsongen. Sen så kommer jag ju använda andra också. Givetvis, för det är ett spö med en rulle som jag tycker är fantastiskt trevlig. Men saken är att jag ska verkligen använda grejerna. Jag ska inte testa dem i 10 minuter och säga att de är bra. Utan jag ska plåga dem. Jag ska se vad som krävs för att den här rullen ska ge vika. Rullen i sig har... Det är en vanlig diva. Ingen TVS. En billigare aluminiumspole. Den har ju Magforce Z säkert. Det framgår inte. Men någon sorts Magforce. Den är... den känns bra. Den lite billigare detaljer. Den är i plast och... Den är i plast och... Ramen är i plast. Den är lite plastig. Men den känns fruktansvärt bra. Jag köpte den för 515 spänn på Happy Angler. De hade någon drive där. Den känns riktigt bra för 500. Säg 600 spänn med frakt. Vilket innebär att det spöet 350 och sen den, då ligger vi på 550-600. Vi säger 600. Då ligger vi på 950. Och sen så på det så ska vi ha en J-Braid Diva. En lina jag använder väldigt mycket. Just för att det är bra pris. 150 spänn ungefär för 150 meter. Och den är bra. Och så gillar jag färgen. Grönt. Kvällsfiske efter ljus. När man jiggar. Så är det grönt eller gult som gäller. Så att, och denna är 0,20, för jag tycker inte att man behöver ha 0,36. Och dels för att skiten inte får plats. Vi får inte plats med mer än 10 meter 0,36 här. Men det behövs inte, så varför ska jag då ha det? 13 kilo pallar. Kan man ju fråga, ja, men varför ska man ha så tunn lina då? Du ska ju ändå kasta 120 gram, eller vad det var. Ja, jag kommer ju kasta över 100 gram oavsett. Linan går inte av när du fiskar. Linan går av när du får ett backslag. Och har du för grov lina, om vi skulle sätta 0,36 på denna och du hinkar iväg ett bete allt du kan i, som väger 100 gram och du tar tvärstopp, då är det ju klart att grejerna går sönder. Du har ju hjälp vilken rulle som helst på det sättet, för det är inte gjort för det. Så att att ha ihjäl rullar genom att få backslag så att det tar tvärstopp med 0,36-lina och en jävla massa kraft. Det dödar rullar. Det är inget snack om saken. Och jag ska ju fiska de här som jag fiskar normalt. Och normalt sett använder jag ungefär 0,20. Mellan 0,14 och 0,24 är det normala. Sen när jag kastar tungt, jättetungt, vilket jag sällan gör, då använder jag 0,42. Men det är också för att jag kastar dyra handgjorda beten som jag inte vill snart av. Och om jag då kastar 35 meter med det istället för som jag planerar att kasta betydligt längre med detta. Så ja, det må vara hänt liksom. Ja, 0,20 J-Braid Lagunan. Den har ett gäng kullager, jag vet inte. 6. Så att det räcker ju att bli över. Sen har den dual stopper, vilket innebär att den har en sån liten gäddfiskbackspärr som många säger att man måste ha. Linus han tjatar om det alltid. Men detta är ju då kit 1. Och då är det, jag sa att jag skulle hålla det för under en tusenlapp. Beroende på hur man räknar. Räknar man med frakt, vilket jag tycker att man ska göra, så ligger vi på 1100. 1100 för ett bra gäddfiskekit. Helt okej tycker jag. Allt gött. Men det är under tusenlappen plus lina. Ja, då tar vi nästa kit. Och nästa kit är ABU. Och jag har haft kontakt med ABU och frågat om de ville vara med och
sponsra är väl fel ord, men vara med och visa att deras billiga grejer är bra också. Nu har de inte så många billiga spön under tusenlappen. Så att vi körde på ett Viktis, som är en ny serie som de har. Och det ligger på 1200 spänn ungefär. Och det är detta då, givetvis. Det är mer gäddfiskeanpassat än vad den är. Och det är tvådelat som det är, fast det är delat i handtaget. Vilket jag gillar verkligen väldigt mycket mer än att det är delat på mitten som dammet. Det är bättre. Jag helst ska det vara endelat, men ska det vara tvådelat så ska det vara så här. Det blir mycket, mycket trevligare. Det är 7,2 långt, 50-130, så att det är ungefär samma. Betydligt längre där bak. Säg 7 cm längre. 10 kanske, beroende på ögonmåttet. Full Eva. Väger ungefär lika mycket. Jag skulle säga att detta är nog till och med lite lättare. Det är styvt och trevligt, modernt gäddfiskespö. Om vi jämför så... Ja, de väger ungefär samma. Så det är, och detta är också relativt lätt. Balansen är ungefär samma. Det är inte konstigt att de är framtunga utan spö, eller utan rulle. Den är, för den som gillar att det är lite längre här fram, jag har sett en del håller ju så här, så är det ju jättebra. Jag gör inte det. Spöet i sig är riktigt trevligt. Och det är någonting jag skulle kunna tänka mig att köpa med. Och tillägga med ABU är att när jag snackade med dem så sa jag att om de vill vara med så är det på mina villkor. Och jag kommer säga om det är bra eller dåligt och de får helt enkelt ta det. Annars får de helt enkelt vara med. Och det köpte de. Det enda de var lite oroliga över var att det kommer hålla för bra. Och det kommer vara för bra så att de kommer folk kommer inse att man inte behöver köpa dyra grejer. Men det är inte samma personer som vi pratar om här. Utan här är det väl den som ska börja med gäddfiske och multirulle. Som ska köpa något för att prova. Om man vill ha någonting som inte är skit. Och detta är inte skit. Detta är rull, den divan är bra. Dammet är bra. Detta spöet känns jättebra också. Och till spöet, just det. Så ska vi ha en Promax. En Promax 3 till och med. Och det har 7 kulager, stainless, så det är ju bra. Och det är också plastram. Standard ABU-grejer. Denna kostar 800, denna rullen. Spöet kostar 1200, så då har vi ett kit för 2000 spänn plus lina. Vilket är ungefär dubbelt så mycket än vad det är. Därför är det så ganska intressant att jämföra vad får man för 1000 och vad får man för 2000. Sen är det kanske lite oschysst att jämföra ett helt nytt spö. Men det är ändå halva priset på det spöet, vad det kostar normalt. 599 och så 1200. Så det är halva priset. Denna rullen har ju en ganska så allvarlig defekt. Och det är ju för att den är felkonstruerad. Veven sitter ju på fel sida. Det ser ni ju. Det är ju självklart. För vissa är det ju rätt. Men för sådana som jag så är det fel. Nu håller jag på att lära mig veva med vänster. Så att det är perfekt. Då får jag motivationen till det. För att jag har saknat den. Jag har inte haft någon rulle som jag har känt att det här ska jag fiska med mycket. Stesen är ju en sån sak som är, min stes är vänstervevad, men det är inte riktigt samma fisk, den är lite för lättare. Tillbaka till det, rullen i jämförelse. Spolen känns ju mer exklusiv i den.
snyggare färg. Den är inte så här lite äckligt grön metallic. Det kanske någon gillar, men jag gillar inte det. I övrigt så den känns lite lyxigare, men lite plastigare att ta i. Vad Lagunan kostar normalt sett, det vågar jag inte säga. Men jag kan tänka mig att de är väl ungefär jämförbara i rekommenderat pris. Så att det är ju rätt så vettig jämförelse. Och många har ju kört med Blackmaxen för instegsgäddfiske, och många säger att det funkar bra, och vissa säger att det är inget du ska använda till det. Denna är lite dyrare än Blackmaxen. Men jag kan tänka mig att de i grund och botten är samma. Jag hade helst velat ha Blackmaxen, men Abu tyckte att den här är vettigare att ha till detta spöt. För att den är lite bättre då. Vad som exakt är bättre, det vet jag inte. Det är ingen reklamfilm, så att detaljerna får ni kolla efter själva. Men rullen känns bra. Den är snygg. Abu-grejer är ju snygga. Det är ju ingen snack om saken. Lite plastigare upplevs den än vad Daiwan gör. Men det tar sig ut med att spolen känns mycket trevligare. Det är ingenting man ser. Men ja, bägge är trevliga att rulla. Vi har ju en vanlig magnetbroms på denna, tror jag. Som man har i många andra. Och det är ju fair enough liksom. De funkar. Det är inte världens bästa magnetbromsar om man jämför med Daiwas. Men det är inget problem. Så. Och sen så när jag snackade med Abu så sa de det att de såg att jag gillade Hilo. Nej, lina till den. Ja. Abu skickade med två olika linor. Som de tyckte jag skulle testa. En Fireline Tracer Braid. Jag har haft den på någon rulle som jag har köpt begagnad. Jag har aldrig köpt den här linan. Men det är inget fel på den. Vi får se sen när jag börjar köra med den. Och sen så en Spiderwire Stealth Smooth Blue Camo Braid. Jag kanske ska vara åt det hållet förresten. Det är en 8 Braid och detta är väl... Jag skulle gissa på att det är en 8 Braid också. Linorna vet jag ingenting om. 0,20 på bägge och 0,20 på den, så att alla rullarna får 0,20. Vill du bara se så att det är batteri kvar i dig? Detta är någon blå, vit, svart, grå. Jag kan tänka mig att den är rätt så vettig när man fiskar. Jag har inte kört så jättemycket med det här med att den skiftar färg. Men det är ju säkert jättebra för den som tycker det. Den här är ny. Någon ny som kommer snart. Jag har inte en aning om vad den här kostar. Jag har inte kollat upp det. Men säg 279 spänn kanske, det är väl rimligt att gissa. Och det är inte jättemycket för en lina, men det är dubbelt så mycket än för den. Så vi får se om den är dubbelt så bra. Men den jag kommer börja med är ju denna. Just för att det är den som är billigare. Eller vad ska vi? Ska vi börja med den? Ni får säga vilken ni vill att jag ska testa. Jag väntar med att spola på tills jag har laddat upp det och fått lite feedback. Så får ni välja vilken jag ska dra på den där Promaxen. Känns okej? Bra. Som att någon skulle käfta emot nu. Just det, Abu sa det att när jag snackade med dem så visste de att jag gillade Hilo fruktansvärt mycket, för jag tycker att det är ett fantastiskt bete. Här är en annan lina. Han har trillat ner i lådan. Ja, den här linan! Den ska jag prova med sen vid något tillfälle. 0,16, 9 kilos. Titta, där. Suffix. Olssons fiske tror jag sålde dessa för typ 39 spänn, så jag köpte två. Tänkte det är bra att ha på någon rulle som man inte använder så ofta och man inte behöver så grov lina på.
Det känns helt okej. Det är säkert inga problem. Känns lite sådär Fireline-aktig. Lite styr, ytbehandlad, så säkert bra för haspel. Det har jag inte. Men skit i den. Hilo, sa de. Så de skickade med några Hilo. Och det vet vi ju. Eller jag vet att jag fullkomligt... alltså dessa, de här de här 20 cm härlorna, de är fantastiska. Jag tycker de är klockrena. Man behöver inte byta. Det är bara att ändra skeden. Som jag gör, jag fiskar på ett ställe. Och sen så trollar jag ofta bort till det andra stället. Beroende på, det kan ju ibland vara sugen på att bara köra båt snabbt. Och då, beroende på vad man fiskar, så ställer man om skeden och sen så drar man då hylon efter bara, så fiskar man under tiden. Men i alla fall, 110 gram, så det är perfekt för det här testet också. Så det var det han tänkte på. Fyra olika färger. En sån. En sån. Sätter den där. En sån. Stackar de lite så här snyggt. Nej, skit i det. Och en sån. Det som är bra med dessa är att... ja, det är jävligt svårt att se när man har dem i lådan. De nya hylorna är bra för att där har man... När man ska ändra djupet... Slår man i någonting i botten... Slår man i skeden i botten, vilket man gör ibland... Så ändrar den inte sig, utan man får trycka in här. Och ändra den. Vilket funkar riktigt bra. Även om man tryckt in botten, slam och sand och skit här i så kärvar det inte ihop. Så det funkar faktiskt. Nu har jag bara kört med dem sen de kom ut förra året kanske. Så man får ju se vad som händer om några år. Det är ju omöjligt att veta. Men hittills har den som jag använt mest, vilket är en hel del, funkat utan problem. Fruktansvärt... underbara. Hilo är ju någonting som i princip alla som har fiskat länge använt. Man har fiskat med Hilo med sina föräldrar eller morföräldrar eller farföräldrar eller då det var Hilo och det var reflex som gällde och så ett och annat atom. Det var mer behöver man inte. Egentligen. Så den kommer vi köra mycket med. Och det är trevliga färger. Jag har någon av dem redan. Men jag tänkte köpa lite mörkare. Så att det blir perfekt. Sådana färger fiskar jag normalt sett med. Men jag ska gå ner och köra mörkare betarna jag tänkt mig. Yes, och sen så... är ju Westin Swim poppis med och alla de kompisarna. Så att han skickade med McJerk som då är, som han sa, namnet säger att det är en jerk, men det är ett swim. Skitsamma, du behöver inte jerka dem utan det räcker med att du vevar som Westin Swim. Och de då, vad de nu heter, jag har inte så bra koll på vad alla heter. Så att de här kommer jag köra mycket med också. Och det är 15 cm, 100 gram på den. Och på den också. Och sen är det en lilla McJerken som är 12 cm, 70 gram. Två olika färger. Så att... Detta är ju vad jag kommer fiska väldigt mycket med. Sen kommer jag köra med sådana här små hybridbeten. Paddlar. Och då köpte jag ett gäng på Jula i höstas för 49 spänn. Som passar lämpligt in då för budgettest. Sen så gäller det ju, och ska man vara snål när man fiskar? Eller köpa billiga grejer för att man inte vill lägga så mycket pengar på det? Så får man ha lite is i magen. Och när de säljer någonting som man vet, säljer ut någonting som man vet är bra och som man kommer fiska mycket med, köper man ett par stycken bara. Så har man som man klarar sig.
Så det blir mycket AB-beten. Och det är inte på grund av AB. Eller jag, de skickar ju med det. Så, men jag hade ju kört med Hilo ändå. Jag hade inte kört med dem för jag har inga sådana. Men Westin Swim är ju poppis och bra. Och det är många kompisar som säger att de är bäst. Så det är perfekt att köra med dem med. Och det är vad vi kommer göra. Så att nästa film blir helt enkelt när jag körde grejerna för första gången. När jag fiskar med dem. Vilket jag tycker ska bli riktigt spännande. Och se hur spöna är. För det är ju en sak att stå och gunga inomhus liksom. Sen är det en helt annan sak när man står och använder dem. Jag menar ett Prorex 120 gram känns ju som en jävla telefonstolpe när man står och jävlar. Det är ju ingenting. Men så fort man använder det så inser man att det är ju känsligt. Och det är ju fantastiskt jävla bra. Men det ska bli riktigt spännande. Sen vet jag inte om ni vill att jag ska jämföra det med ännu dyrare grejer. För jag har ju 1000, 2000. Ska vi då ha ett som är, säg, 4000. Så vi dubblar på 2000-gränsen också. Så kan jag göra det, för det har jag liggandes, givetvis. Prylgalen. Så säg till i så fall ifall ni vill att vi ska göra det. Ja. Det var allt jag hade idag. Detta ska bli riktigt spännande att prova. Så de är... Ja. Se till vad det är ni vill se. Kroköglan där. Kolla den. Den var vettig. Får man faktiskt plats med kroken. Utan att knixa och jävla. Och den är inte vägen för linan. Den var bra. Det såg jag nu. Problemet med de jävla kroköglarna är ju... Ofta är de så små som man inte får plats med kroken. De är så tajt inpå. Diver, de kör med det på sina tröjor så att man liksom får knö in grejerna. Det funkar liksom inte i praktiken. Det ser bra ut annars. Här var ingen krokögla alls. Det kan man ju leva utan. Det är ju inte... Vissa använder ju ändå inte den. Ja! Vad säger ni? Vi kör på det. Ja. Yeah.